Äntligen fick vi 1,5 dygn med minusgrader, första sedan nyår. Så därför, med hjälp av våra snökanoner, så har vi förbättrat underlaget i våra nedfarter. Nu på lördag kommer vi ha 24 nedfarter öppna och alla liftar. Och som avslutning på den här snörapporten så kommer vi att bjuda på lite härliga svängar. Välkomna!